2505. Läser kohonen tuopi till X, eller kan med tio genom att pröva med olika X-värden. Svara med två decimaler. Skulle inte göra det, men till exempel nu då. Kan jag göra så här? Kan jag göra så här? Två upphöjt till två, det vet ni redan att det är fyra. Två upphöjt till tre är samma sak som åtta. Så det måste vara mellan två upphöjt till tre och två upphöjt till fyra. Det är redan 16 upphöjt till fyra. Det här är redan 16. Så det måste vara mellan där. Om ni har grafisk räknare så har ni kan ni använda grafisk räknare. Hur gör man det? Här ska jag lära er. Kan ni hitta exit. Så har ni i är lika med 2 upphöjt till x bara. Den kan ni göra. Och sen den andra är lika med 10. Alltså de blir, den här är y var för sig. Och det är y är lika med 10 då. Så den och den. Det kan man göra. Och sen draw. Window. Där ser ni redan där. Var är min 10 nu då? Zoom, auto, hoppas jag ser min 10. Där ser jag min 10 nu. Och den där punkten, kan man räkna vad det är för x. Alltså, vad är det för x? Om vi tittar lite nu då, så har vi G-sold F5 igen. Och så har vi den här, intersection heter den. Alltså, de korsar varandra här. Så heter den intersection på engelska tyvärr. Så F5 igen. Så får ni 3,3. Ja, det är två decimaler som är svara 3,32. Så x-värden måste vara, var är jag nu? X-värden måste vara 3,32. Men det här är tipset. Så kan ni bara 2,10, det blir jättelångt. Ja, men det är bättre att pröva med olika x-värden. Det kan ni göra. Det här mellan dessa i alla fall. Som vi har gjort. Jag har berättat. Och det fick vi 3,32.